Nu byter vi till svenska och vi ska byta fokus till IT-konsulting. Och det ska du, Boel Sjöstrand från Combine X, berätta mer om. So the show is yours. Jag kommer tillbaka om 21-22 minuter så där. Du har klockan där. Så exakt 22 minuter. Frågor. Perfekt. Tack och kul att vara här. Vi har hört om guld. Jag tänkte vi skulle fortsätta lite på temat, men apropå det nya guldet, alltså data som man säger. Jag heter Boel Sjöstrand. Jag är vice vd på Combine X. Vi hjälper våra kunder med digitalisering. Det handlar egentligen om att skapa utav data, göra processer snabbare så att man kan arbeta mer effektivt och lägga tiden på det man vill. Det handlar också... Jag pratar högre. Det handlar också om att tack vare data fatta snabbare och mer välinformerade beslut. Och sist men inte minst så handlar det om att säkra den här datan så att den håller rätt kvalitet och är tillgänglig för rätt personer och inte hamnar i orätta händer. Vår vision är att vi ska vara Nordens ledande grupp av specialistbolag inom digitalisering. Och i den här, jag kommer komma tillbaka och prata mer i detalj om vad vi gör. Men det jag vill att ni ska ha med i den här visionen är ordet som specialistbolag. Där sticker vi ut. Och ledande. Men ni är inte bara här för att ni är nyfikna på ett bra bolag och lär er mer om det. Ni är också ute efter att göra ett kap. Och jag menar ju att vi utöver att ha ett gyllene bolag också har ett gyllene läge. Så jag tänkte att jag skulle börja med att presentera caset. Det här är vårt case. Vi investerade på Nasdaq First North för ungefär 2 år sedan. Då gick vi in med en rabatt gentemot våra peers på ungefär 30% på EV/EBIT. Det här har ju sedan varit 2 år. Ni har ju som jag betalat elräkningar och handlat på ICA och så vidare. Det har varit 2 år av höga elpriser, hög inflation, oro i omvärlden, lågkonjunktur och så vidare. Så den här rabatten ligger kvar. Vår ambition i år är att ta bort den här rabatten. Vi tycker inte längre att i slutet av 2024 att den ska vara relevant. Så ert uppdrag idag blir ju att se om ni tror på det eller inte helt enkelt. Då kan man ju fråga sig, vi tror ju på det här. Vad tror analytikerna då? Det här är siffror från Redeye. Deras analytiker menar att Combine X i slutet av 2023 kommer göra en 18% tillväxt. Tittar man framåt på, och tittar man vidare på tillväxten där, ni ser, fortsätter från siffran 18 som är gulmarkerad, så ser man att men då kommer vi ligga i linje med våra peers. Vi kommer växa ungefär som våra peers, tror Redeye. Tittar vi på marginalen då, gulmarkerad längst till, vad blir det, högre bild för er, då ser man att vi kommer ligga högre än våra peers. Och det här är den andra grejen ni ska komma ihåg med oss. Den första var specialist och det andra är att vi bryr oss ganska mycket om det här med marginal. Så, det var korta inflydningen på vilka öron ni ska lyssna med. I en sån här setting får ni höra om ganska många olika sorters verksamheter. Så jag tänkte att jag skulle bara flyga in lite om vad är vår verklighet, vilken marknad rör vi oss inom så att vi hamnar på samma ställe. Sen tänker jag gå vidare och prata om egentligen hur vi går till marknaden. Vad är vår strategi? Vad är unikt för Combine X? Vi kommer förstås titta på lite siffror, ekonomisk utveckling. Och vi kommer prata om risker. Och sen kommer det gått exakt 22 minuter. Så, IT-marknaden och IT-konsultmarknaden i Sverige. IT-konsultmarknaden i Sverige omsätter ungefär 60 miljarder kronor i Sverige. Det här är en stor marknad. Den är stabil som ni ser. Det här är ingen hockeystickmarknad. Men den är diversifierad. Det är en marknad som det finns en ganska stor rörelse ibland. Och den här diversifieringen drivs bland annat av att IT fortfarande kommer med många nya tekniker. Det är som en rörlig marknad. Jag gissar att några av er har hört om AI. Men det är inget nytt. Det har kommit nya saker hela tiden och det här kommer fortsätta göra så. Så det är det som gör den här marknaden ganska spännande att vara på. Att den är så pass dynamisk och så stor. Då kan man vara nyfiken på vad är det som driver den här marknaden? Ja, men det som driver IT-konsultmarknaden är kompetensbrist. Givet att det hela tiden kommer så många nya tekniker så är det svårt att hålla sig up to date. IT- och telekomföretagen gick ut för ett antal år sedan och larmade. Det kommer fattas 70 000 IT-experter 2024. I år får vi börja räkna om de hade rätt. Och Radar har
nyanserat det här lite och sagt att den kompetens som saknas kanske framförallt handlar om kompetens inom AI, arkitektur, säkerhet och olika sätt hur man liksom hanterar data. Det här jag gissar att flera av er känner någon som jobbar inom IT på något sätt. Jag tror att ni känner igen bilden av att de har inte svårt att få jobb och de har ganska höga löner. Det här är liksom ett kvitto på hur svårt det är för arbetsgivare och organisationer som kanske framförallt inte har IT eller digitalisering som sin kärnaffär, att behålla den högsta expertisen inom IT och digitalisering. Det är så svårt att rekrytera, det är svårt att behålla och det är svårt att vidareutveckla kompetens inom de områdena. Det är det som driver hela IT-konsultmarknaden. Just den liksom expertisbristen. Så hur går man till marknaden då? Ja, men då finns det lite olika spår. Det är ju fredag idag och vi har ju börjat spana lite på lördagsgodiset. Så jag tänkte att vi kan liksom inspireras lite av vad vi har framför oss imorgon. I grova drag så menar vi att det finns liksom två huvudspår att gå till marknaden som IT-konsult på en marknad där det råder kompetensbrist. Det ena är att optimera på volym egentligen. Det är den stora skopan på ICA, rakt ner i papperspåsen. Det här är stora projekt, stor volym. Man konkurrerar med pris, man är ganska konkurrensutsatt utifrån det och det driver omsättning. Den andra modellen är med den här lilla pralindisken där man plockar exakt de pralinerna man behöver. Den kompetensen som man behöver till just sitt projekt. Här konkurrerar man med kvalitet, eller ett mer relevant ord, det här kanske handlar om kompetens eller expertis. Projekten är inte lika stora, det handlar kanske inte om 50 personer utan kanske snarare 5 till 10. Och det här är en affär som driver marginal. Det här är två fina sätt att driva konsultbolag på. Och det är ett vägval. Vi tror på det här. Vi ska inte vara störst, men vi vill vara bäst. Så om man vill vara bäst då, hur bygger man en IT-konsultkoncern, en grupp av bolag för att vara bäst? Ja, men även här finns det liksom två vägval att göra. Där man i ena änden har ett traditionellt investmentbolag. Duktiga på att identifiera bolag, förvärva dem, låta dem fortsätta göra sin grej under sitt varumärke med sin vd och så vidare. Och i andra änden så har vi konsultbolag där man mergar in alla bolag under en flagg. Med styrkan att man kan gå till marknaden med ett tydligt varumärke och vinna, hoppas man, kostnadssynergier genom att slå ihop bolagen. Två jättebra vägar. Vilken valde vi? Här var vi lite, kunde vi inte välja. Vi vill ha det bästa av båda. Combined X står därför för specialisering är viktig för oss och multibrand. Så varje vårt bolag, alla våra bolag har en tydlig specialisering med en tydligt erbjudande mot marknaden. Vi tror på nischade specialistbolag inom en tydlig domän. Vi har ett multibrandkoncept med en tydlig specialisering. Vi tror också på decentralisering. Vi består idag av 8 helägda dotterbolag. Vi har en koncernledning på 6 personer på toppen. Vårt jobb är inte att trycka ut one size fits all på duktiga självständiga bolag och vd:ar. Tvärtom, vårt jobb är att hjälpa de här vd:arna lyckas genom samverkan mellan bolagen. För det händer jättemycket bra saker i alla de här bolagen. Tänk om vi kan hjälpa dem att dra nytta av varandra utan att trycka ner i halsen på någon vad som ska göras. Det vill vi. Det här gör att varje bolag ansvarar själv för all sin overhead, all sin personal och så vidare och alla beslut. Det gör att besluten tas nära kund och nära medarbetare. Varje kund och varje medarbetare blir väldigt viktig i hela vår organisation. Det vi jobbar med är alltså samverkan mellan de här bolagen. Och då samverkar vi både det som liksom är kärnkritiskt för en IT-konsultverksamhet, typiskt försäljning. En tredjedel av vår omsättning kommer från kunder där vi har möjlighet att hjälpa till med flera olika av våra specialistbolag. Potentialen är förstås mycket större än så, men det tycker jag är ett bra exempel. Vi har också möjlighet att ha ett traineeprogram, apropå kompetensbristen. Det är mycket mer attraktivt att vara med i ett traineeprogram där man är en sån här stor koncern än i bara sitt bolag. Vi samverkar också kring mer compliance och den sortens frågor som GDPR, hållbarhet och också kan vi avlasta våra bolag genom större inköp av försäkringar, telefon och dator och så vidare. Det här är en modell som blir väldigt affärsutvecklande och väldigt, tycker jag personligen, rolig att jobba i. Den är också uppskattad av entreprenörer. Den driver organisk tillväxt, men den är också stark i förvärvsdialoger. För som entreprenör när man ska sälja sitt livsverk så vill man att det ska fortsätta. Och man vill att det ska komma till en hamn där det finns en potential, det finns en hävstång att dra nytta av andra bolag.
Så den här får vi väldigt fin feedback av i våra förvärvsdialoger. Så ska vi prata lite om det här guldet då, det digitala guldet, datan. Man kan liksom lite grovt dela upp digitalisering och data i 4 olika segment. Och jag tänker jag ska prata om det här så går medsols kring hur vi jobbar kring data. Om vi börjar till vänster. Kund, marknad, försäljning och kundresor egentligen. Hur behåller man kunder eller medborgare? Och digitala stöd för det, till exempel CRM-system. Här har vi våra 2 bolag, Appsfront och Ninetech. Ninetechs kundlöfte är att de gör tjänster och produkter lättare att köpa och uppleva. De har ett jättefint samarbete med World of Volvo som de blev nominerade för, faktiskt för det svenska publishingpriset i höstas. Också ett jättefint samarbete med Skistar till exempel. Så det handlar om hur den digitala köpresan kan bli mer effektiv och trevlig och positiv för deras kunder, både B2B och B2C. Sen har vi Appsfront som jobbar med den tekniska plattformen med ett CRM-system, Microsoft Dynamics. De blev faktiskt Partner of the Year inom sin kategori där. Så det handlar om det tekniska systemet där så man kan jobba effektivt med det. Appsfront gick nyligen ihop med Redway som jobbar med kundresan på en mer verksamhetsutvecklande sida. Alltså hur kan hela verksamheten få ihop kundresan från det digitala till upplevelsen? För det handlar inte bara om att skaffa kunder. Man vill ju också att de ska vara kvar och vara nöjda. Och kanske ännu mer om det inte bara är kunder utan också medborgare inom offentlig sektor. Går vi vidare i den här datakuben så finns det liksom dataflöden som går genom hela bolaget. Det här handlar om affärssystem, ERP. I affärssystemet så finns det order, fakturor, produktion, logistik, egentligen all data som liksom man hanterar som ett företag i kärnaffären. Eller i det som är operations. Och här finns det möjlighet både att automatisera de här flödena så att de är så effektiva som möjligt. Men det finns ju också fantastiskt mycket data här. Och genom att titta på den här datan på rätt sätt och på ett snabbt sätt med business intelligence så kan man fatta kloka beslut. Om man korrelerar datan med extern omvärldsdata så kan man fatta ännu mer välinformerade beslut. Det här jobbar 3 av våra bolag med. Netgain är experter på ServiceNow-plattformen som är en ITS, en ärendehanteringsplattform som växer starkt i Sverige och växer mer ska jag säga. Gjorde ett jättefint projekt med Svenska kraftnät i höstas och jobbar nu också tillsammans med Inera i ett ärendehanteringssystem. TO jobbar med att digitalisera de här systemen i framförallt kanske svensk handel och industri. En bransch som har liksom en jättepotential i digitalisering som egentligen bara börjat. Så en jättefin marknad. Och Elvenite gör egentligen motsvarande men på ett enterprise-segment. Elvenite har också varumärkeslöftet att vi gör livsmedelsindustrin smartare. Så de har en branschvertikal tydligt mot livsmedelsindustrin. Livsmedelsindustrin har varit är tacksam och kanske extra tacksam i en tveksam konjunktur för den är förhållandevis stabil. Ett roligt projekt som Elvenite har gjort apropå var data finns och inte finns, vilket också leder oss vidare lite på nästa, systemutveckling och IoT och AI. Det är lätt att tänka att data finns i datorer om man ska vara lite enkel. Men data finns egentligen överallt och att göra om saker som finns ute i kärnverksamheten till data så att vi kan analysera den och göra något smartare utifrån den är en ganska spännande och kreativ del av digitaliseringen. Ett roligt exempel på det är Elvenite som tillsammans med en av sina större kunder Lantmännen och flera av deras bolag har jobbat med fröer. När man ska så frön så vill man öka sannolikheten att varje frö ska gro. Om man vill att det ska gro så fort som möjligt förstås, för då sparar man massa resurser. Hur gör man det då? Ja, men traditionellt genom att förbehandla med olika kemikalier. Det vill man ju helst inte. Då har man kommit på att man istället kan förbehandla dem med vattenånga. Så man kan förånga de här fröerna så att man ökar sannolikheten att de ska gro. Då är det här lite olika för olika fröer och olika batcher exakt hur mycket man ska förånga dem. Och det här går att mäta. Man kan mäta förångningsgraden och man kan lära sig utifrån den här mätdatan så att man blir smartare på det. Så med hjälp av AI kan man öka sannolikheten att fröna ska gro. Jag tycker det är ett ganska roligt exempel där man kanske inte tänker på AI när man ser en sån härlig åker, sädesfält. Det liksom finns data till och med i en sån sorts ett område. Fler exempel på det om vi fortsätter. Aspire, det är vårt bolag som jobbar med systemutveckling, next gen teknologi, IoT, AI. Det här är den delen av digitalisering som kanske handlar om att digitalisera det som är företagens kärnprocesser, alltså det man jobbar i till vardags. Som kanske inte egentligen man tänker på som data från början, men som har mycket datapunkter i sig.
Ett annat sådant exempel, IoT, det står ju för Internet of Things, alltså när man kan ha sensorer ute i verkligheten, bortom datorerna. Ett jättefint sådant exempel som Aspire har gjort är på sådana stora vindkraftparker så sitter en stålborste där som behöver för att underhålla dem. Den här borsten slits ju förstås fruktansvärt av väder och vind och behöver bytas. Att byta en sån borste behöver man liksom inte vara ingenjör för att förstå att det är krångligt. Högst upp och svårtillgängligt, kanske till och med ute till havs. Så den vill man bara, men det är också viktigt att den byts så att man får ut den effekten man vill av vindkraftverket. Traditionellt har man gjort det här genom att man har ett antal nyckeltal. Hur länge håller en sån här borste under de här förutsättningarna? Med hjälp av IoT så kan man mäta den. Man kan mäta exakt och som har sensorer och se när behöver den här borsten bytas. Vilket gör att man kan byta den vid exakt rätt tillfälle. Vilket sparar ganska mycket. Både man ökar liksom energitillförseln och man sparar pengar på hur ofta man behöver byta dem. Så ytterligare ett exempel på hur man kan liksom bli bättre med digitalisering. Bottenplattorna då. Om vi säger det här, så data är så viktigt. Det finns så mycket vi kan göra med data. Då är det av yttersta vikt att den här datan är välstrukturerad så att den är tillgänglig för det vi vill göra. Och det är också av yttersta vikt att den är säker och inte hamnar i orätta händer. Här har vi våra bolag NetHouse och Anytrust. Anytrust jobbar med identitetshantering. Det är egentligen som nycklar. Vem får komma in i vilken dörr? Vem har rättigheter till vilken data? Och NetHouse jobbar med säker infrastruktur. Så att se till att rätt data finns på rätt ställe och inte kommer till fel personer. NetHouse största kund är Securitas. Det tycker jag är ganska roligt. Ett annat bolag som bryr sig om säkerhet. Så, lite siffror på det här då. Om jag kikar tillbaka på vår ekonomiska utveckling. En kurva som man får vara ganska glad och stolt ut. Det tickar stabilt uppåt. Sista stapeln här är 2023 Q3 rullande 12. De övriga är årsvis. Vi har en fin tillväxt och vi håller i vår marginal. Vi tänkte fortsätta den här resan. Jag är tillbaka till den här bilden. Vår nästa milstolpe är att vi 2025 vill omsätta 1 miljard. Vi har en vision som vi kallar för 2028 när vi pratar om leading brands och rising stars. Då vill vi att vår familj ska bestå av 8 stycken leading brands. Då har vi ett antal kopior och definitioner av vad som är ett leading brand. Men i princip är det vad det låter som. Ett varumärke som är ledande inom sin domän. Vi har också ett antal kvalitativa och kvantitativa kopior. Varav ett är att man ska omsätta mellan 250 och 500 miljoner per bolag. Idag snittar vi kring typ 100. Så att vi har en spännande resa kvar att göra i våra bolag. Den här resan kommer vi göra både med förvärv i bolagen och vi kommer också förvärva direkt till mamman. Och det här blir då som våra Rising Stars-bolag. Bolag som kommer bli ett leading brand, men det kanske tar längre tid än 2028. Men vi tänkte ju fortsätta jobba även efter 2028. Så, jag går tillbaka till den här bilden och ser, vad tror vi då? För att påminna om caset. Ja, men varför är vi så kaxiga? Jo, men tittar vi på det här har inte varit ett roligt år för konsultbranschen, det kan man säga. Men vi har haft ganska kul. Det här är våran tillväxt. Det här är siffror från Synod som är jämfört med konsultbolag. Här ser vi att vi toppar ligan. Jättekul såklart. Det är både förvärvad och organisk tillväxt ska säga det här. Ja, tillväxt är en sak. Har vi marginalen med oss då när vi växer så här? Ja, här ligger vi 2:a. Så att vi känner oss ganska modiga att fortsätta den här resan och att vi faktiskt har knäckt någonting. Vi tror ju att vår modell är modellen för att fortsätta den här resan framåt. Så jag tänkte sluta med att regna lite på den här paraden då. Risker, det ska man väl vara mån om. Finns det risker i IT-konsultbranschen? Ja, men såklart gör det. Styrkan med den här branschen är att den är man gör inga stora teknikinvesteringar. Det finns inga sådana stora investeringar som man är rädd att inte kommer ge avkastning. Utan den är ganska transaktionell och ganska snabbförändlig. Det är lätt. Men det går att skruva om personalstyrkan efter kundbehov och sånt. Den stora risken handlar tvärtom. Att medarbetarna inte längre trivs. Att medarbetarna väljer att sluta. Att de inte är engagerade. Att de inte utvecklas. Att man inte får ut det man vill av sin expertis. Det är den stora risken i konsultbolag. Därför är vi jätteglada att 2 av våra bolag har kommit både 1:a och 2:a som Sveriges bästa arbetsplatser i tävling Great Place to Work. Det här är Elvenite som kom 1:a och Netgain som kom 2:a. De fick även fina placeringar internationellt. Så jag tänkte med det avsluta med den här bilden. Det här är vi. Det här är världens
smartaste, gladaste och bjussigaste gäng. Bilden är från vår kick-off i Karlstad i höstas när vi träffas varje år för att inspireras och hänga lite med varandra. Stort tack för att ni har lyssnat. Var det du på den bilden? Nej. Just checking. Just det, vi får kolla vem som är vem. Ja, just det. Jag har ju flera liv bakom mig, höll jag på att säga. Hoppningsvis något kvar. Men i slutet på 80-talet började jag på ett stort oljebolag, Statoil. Det var till och med fortfarande SO-logga, men den försvann snabbt. Men en mycket dynamisk herre var vd, Gustav Gradin. Och han hade åsikter och alla älskade honom. Dock var han i luven på IT-avdelningen, som på den tiden var IBM Mainframe. Och när jag började där kom det någon och tog in med en IBM-dator med 525 floppy disk som var svindyr. Men han sa då i slutet på 80-talet att jag är trött på att IT-avdelningen alltid kostar mer och mer. Ni lovar att det ska bli bättre och ni ska bli billigare. Jag har inte sett det än, så såg han på det. Men du sa här att det aldrig kommer inträffa, eller? Nej, men, det är en rolig fråga. Ja, precis. Nej, men, jag tycker det är relevant. Liksom, om man tittar på min bakgrund i IT så det finns fortfarande en stor okunskap kring IT. Det är svårt att beställa IT. Och det är svårt att... Så att jag tänker att den okunskapen, det gapet måste man överbrygga både med den tekniska kunskapen men också med affärsförståelsen. Och i det finns väl svaret hur mycket kommer IT fortsätta kosta? Men det stämmer som du säger, potentialen i IT-branschen är jättestor. Och tror vi på att IT och data är ett sätt att göra saker mer effektivt och med högre kvalitet, ja, men då är det här en bransch som kommer fortsätta växa. Mm. Som till exempel att låta alla oss vanliga dödliga prata med en supportrobot ännu längre tid innan du får en dyr riktig person, eller ännu kortare kan vi väl hoppas. Kortare och mer effektivt skulle väl vara en bättre väg framåt för den. Regeringens webbsida är one.com. Det är ganska stor sån här hosting, tror jag. De har support-robban och då när man tycker någonting så går ju världen lite grann ut på att komma förbi support-robban. Men är han tillräckligt bra så nöjer jag mig med honom också. Ja. Det kan man väl hoppas att support-robban kommer bli så bra att man inte känner att man vill förbi honom utan han alltid är tillgänglig och alltid har relevanta svar. Det är ju väldigt imponerande siffror ovanpå 2023. En regeringens närstående IT-kille, jätteduktig, hoppade av en av era stora peers och började på ett startup, en av 14, men sen tog nollräntan slut och de sizade ner från 14 till 4 då, när de inte skulle erövra hela världen nästa år utan prioritera. Han blev faktiskt kvar. Ja, jag tänkte han kan börja hos oss. 4 av 14. Med sin lön. Ja. Som han fick upp bra. Men ni har ju 2 utmaningar där. När det var goda tider så... Jag har ju sett några exempel på vad en person 1 år in i arbetskarriären tjänar. Och det ser inte så bra ut för marginalen 1 och 2. Där var ju en rejäl downsizing. Ändå växer ni. Så då är det väl... Kan du prata lite grann och ge lite färg på det här? Jag förstår att så mycket är besparingar. Men också det som är pie in the sky when you die får stryka på foten nu när pengarna inte är gratis längre. Ja, men precis. Det finns väl egentligen... Det där är hela affärsidén i all konsultverksamhet egentligen. Det handlar om liksom mixen och det handlar om 2 saker. Den ena är mixen mellan gapet mellan löner och timpris egentligen. Och det gapet ser ut så här. Det växer inte liksom parallellt. Så att ett skickligt konsultbolag är duktiga på att rekrytera juniora talanger och snabbt göra dem till experter. Där finns liksom gapet. Den andra delen av det här handlar ju om paketeringar. Så hur paketerar man sina konsulttjänster? Och här finns det liksom, å ena sidan resurskonsulting kronor per timme bara. Och i andra liksom extremänden så finns väl bara projektåtaganden och helhetsleveranser.
Vår idé är ju en mix av de där två, där man kan ha en stabil helhetsleverans i botten, någon slags förvaltningsaffär, någon driftaffär som ligger och tickar, där man själv kan bemanna i samråd med kunden och där man ovanpå det sen kan ha liksom expert- och expertiskonsulter. En fråga från publiken. Snabb fråga då. Eftersom du börjar nämna om timpriser. Det är ju inte det de facto standard om du kommer ut i världen. Då tar man betalt på ett annat sätt. Man får betalt utifrån leverans. Och har man då duktiga utvecklare, då får man bättre betalt. Va? Precis så. Är det någonting som ni har tittat på själva? Absolut, det här bygger ju hela vårt caset kring specialisering, att vi vill gå till marknaden som specialister, är att det handlar om kvalitet. Så en bra leverans driver ett högt pris. För EU till exempel köper in baserat på leverans. Det finns en ISO-certifierad metod för att använda sig för det. Det kanske ni bör titta på. Tack. Jo, jag undrar lite grann över framtiden. Mål 2025 var att ha 8 leading brands och omsättningen ska öka per bolag från 150 till 250-500. Nu har ni ju 8 dotterbolag. Ska ni köpa bolag så att det blir väldigt många fler dotterbolag, eller ska det ni köper in, ska det integreras i de 8 dotterbolagen? Ja, både och. Målet 2025 ska vi omsätta 1 miljard. Visionen siktar på 2028. Då vill vi vara 8 leading brands. Det är ju en liten lek med siffror, 2028, 8. Men 8 leading brands och ett antal rising stars. Så de här leading brandsen är väl sannolikt att de består av några av de bolagen som vi idag består av, som kommer växa från idag snitt 100 miljoner till 250-500. Och det kommer de göra både organiskt och genom förvärv. Och vi ser att det också ryms i familjen ett antal till. Vi är ganska picky med förvärv. Det ska till att man både kan exekvera på vår modell. Det är inte alla konsultbolag som kan. Och att kulturen matchar. Så att vi kommer göra ett antal förvärv, både som också går direkt på mamman och i bolagen. När ni köper nya företag, gör ni det för egna pengar eller för lånade pengar? Och i samband med det, hur ser balansräkningen ut? Men vi gör en mix. Ungefär i runda slängar 1/3 egna pengar, 1/3 lån och 1/3 emission. I runda slängar. Och dotterbolagen är också, deras ledning är också delägare i Combined X? Precis. Alla äger på toppen. Så att alla våra dotterbolag är helägda och alla entreprenörer får kvitta sina aktier mot aktier på toppen. Och vi har också ganska stort aktieägande bland våra medarbetare och i styrelse och ledning, vilket är jättekul förstås. När kommer er Q4? Ja, 15 februari. Ja, det är snart det. Jag la några Q3 här, men de börjar kännas gamla. Men... Precis, just det. Spännande. Och i ert fall, ni är ju lite nyckeltalsstyrda och per som det ser ut, en P-tal 9,9 är ju ganska billigt, så ni är en liten lågriskaktie kan man säga, som kanske inte 10-dubblas men som kan ticka på. Delar ni ut någonting? Eller det borde lätt på. Det gör vi också. Precis, så att vi delar ut en del av vinsten. Så det är en ganska rolig resa att vara med på. Man får ha två inkomstkällor om man har spelat sina kort väl. Ja, då har vi ingen insiderkunskap då på hur Q4 blir, utan vi får applicera lite beteendevetenskap på den och se. Boel och Combined X. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket för att du var här.